fiskeexperten här i huset, förstår du? Jag har haft turen att ta de stora i alla fall. Sen om man ska bedöma om jag är experten på grund av storlek, ja. Siljan fick ett intryck från första gången. Hon är en jävligt snygg tjej liksom. Så jag tänkte egentligen någonting snyggt att kolla på. Vackra kvinnor är alltid trevligt att titta på. Så det gör dagen lite lättare.